Finns det ett liv efter döden? Jag tror ju det. Jag tror att det går att leva i total Guds närhet. Det går att bli helt uppkopplad på det gudomliga. Och jag tänker på den berättelse vi har om Kristus. När han på påsken, när han kommer tillbaka och möter sina vänner, kvinnorna och de här lärjungarna, och är levande igen efter att absolut ha dött. Då så, det de känner igen honom på, och i Johannes evangeliet så är det lärjungen Thomas det gäller. Det är inte att han har kvar sin röst, det är inte att blicken är densamma, det är inte att han luktar som förut, det är inte att han beter sig som förut, utan det är såren. Att han har kvar såren. Det är en väldigt märklig berättelse. Och det där med att såren är intakta, jag tänker att det står för att de erfarenheter vi gjorde i denna världen, den verk som satte sig i våra kroppar, de separationer vi fick vara med om, den glädje vi fick i det här livet, det tycks man ha med sig bortom dödens gräns. Såren finns kvar, men de styr oss inte längre. Han är ju inte död, trots att det var dödande sår. Han lever, trots att han fick sår, trots att han förblödde. Och det där är ju en oerhörd vision. Att det som bröt ner oss, det som förstör det här, men också det som byggde upp, får man med sig in i nästa. Men då styr det oss inte längre.